Hej och välkomna till Space 36, Trendgruppen PR:s event- och utställningslokal, just nu stylad av Tina Hellberg. Trots pandemin har det hänt mycket här på våra 300 kvadrat under senaste halvåret. Vi har spelat in Trendgruppen Design TV här och vi har haft utställningar för bland annat Röstrand, Montana och Orbital Systems. Pandemin har fått oss att tänka om och tänka nytt, att lyfta blicken och tänka efter. Vi har haft tid för reflektion. Vad är viktigt? Vad får oss egentligen att må bra? Svaret på de frågorna tror jag att vi kan hitta här i utställningen. Äkthet, ärliga material, textur och färg. Nu vill vi släppa lös färgen i våra liv. Vi är trötta på opersonligt grått och beige. Vi längtar efter Medelhavet, värme och personlig inredning. Färgen går som en röd tråd genom utställningen och de olika kulörerna påverkar vår sinnesstämning positivt. Innan jag drar igång en presentation av höstens nyheter så måste jag bara citera Oiva Toika, en av världens absolut främsta glaskonstnärer genom tiderna, verksam på Itala fram till sin bortgång för 2 år sedan. Han var känd för sin gränslösa fantasi, lekfulla design och kärleken till livfulla färger. Och han sa: jag letar inte efter perfektion. Jag vill att det ska vara roligt. Den känslan tar vi med oss i höstens inredning. Textilier är superviktigt i inredningen av en massa olika anledningar. Det blir en mer ombonad känsla. Gardiner och draperier kan ge en illusion av högre takhöjd. De kan vara ljuddämpande eller användas som mörkläggning eller solskydd. Och kulören sätter såklart stämningen för hela rummet. Tina Hellberg har valt ut ett urval kulörer i olika texturer från Luxaplex nya kollektioner. Man kan välja mellan 8 olika modeller av sömnad, allt från mycket tyg med härliga vågor till enkla, mer raka upphängningar. Oak i linne är tunn, nästan transparent. Polo är tät med mer tyngd och pondus, medan felt wool i 29 färger i ull dämpar både ljus och ljud på ett behagligt sätt. En gardin i ull är perfekt i rum där akustiken är dålig och kan absorbera så mycket som 80% av ljudet om man väljer en uppsättning med mycket tyg. Apropå stämning för rummet och ljuddämpning, Ogeborg presenterar nu 2 nya mattor i design av Note. Det här är nog mattornas matta, en riktig statement piece. Den är mjuk och tjock med en lång lugg på nästan 5 cm. Kanske såg ni Sanna Wollin på Note berätta om samarbetet med Ogeborg i Trendgruppen Design TV i februari. Nu är de första 2 mattorna i kollektionen äntligen redo att lanseras. Mattan som ingår i Ogeborg Design Collection är handtuftad i 100% ull med 2 olika tjocklekar på garnet i 2 olika garnlängder. På håll ser mattan ut att ha en enfärd och jämn struktur. Ovanpå detta ganska enkla uttryck har Note adderat ett oregelbundet mönster av ganska stora och färgstarka prickar i gult respektive rött. Mattan har ett starkt uttryck men fungerar ändå som en jämn bas för den inredning som sedan placeras på mattan. Uttrycksfull och enkel på samma gång. Alla Ogeborgs mattor tillverkas på beställning i valfri storlek. Låt oss prata mer om kulörer. Vid pressdagen i november förra året förutspådde vi att 2021 års stora färg skulle bli blått. Från ljusblått till olika mellantoner av blått, himmelsblått, turkost och gråblått. Och det har verkligen stämt in. Här måste vi lyfta Italas pionjärarbete med återvunnet glas som kommer i olika nyanser av svala, blågröna havsnyanser. Färgerna påverkas av vilket glas som återvinns. Varje återvunnet glasobjekt är unikt. Itala glasbruk var först i världen med att tillverka 100% återvunnet glas i storskalig produktion. År 2030 ska Itala ha nått målet att återvinna eller återanvända allt avfall från sin egen verksamhet. Till hösten kommer 12 nya återvunna produkter i serierna Rami, Frutta, Kastehelmi, Birds by Toika och Alto. I den blå kulörtrenden kommer även Röstrand in med sitt klassiska blå porslin och textilier. Swedish Grace, Louise Adelborgs klassiska porslin med relief av vetax, Sveriges mest omtyckta servis genom tiderna. Mycket elegant och tidlös, nu kommer nya delar i blekblå kulören is, en liten kanna, 2 stora skålar och ett oval serveringsfat. Den andra färgtrenden för 2021 handlar om en ny svart och en ny vit.
Den har bland annat Dux plockat upp i möbelserien Domus, en klassiker som ursprungligen lanserades på Helsingborgsutställningen 1955. År 2020 togs den upp i sortimentet igen i uppdaterad design av Norm Architects och med några helt nya delar i form av pall och bord. Nu presenterar Domus fåtölj, pall och bord med ett matt svart underrede i svartbetsad ek och textil i off-white. Mycket elegant. Som alltid med Dux möbler kan beställaren välja klädsel i både läder och textil i mängder av olika färger och strukturer. Dux har också nya versioner av klassiken Ritzy som i år firar 20-årsjubileum. Nu presenteras en fåtölj och en tvåsitssoffa. För den som inte testat en Dux-fåtölj någon gång så kan jag meddela att de är supersköna. Utöver design är det just komfort som är skillnaden med Dux. Dux har till och med ett egenutvecklat, patenterat spiralsystem i sina sängar och i vissa soffor och fåtöljer. Allt för att ge maximal komfort. Det här är möbler för ett hållbart hem vi kan slappna av i och umgås i. Och jag tror att vi i spåren efter pandemin väljer att investera i möbler som faktiskt har en betydelse för vårt välmående i hemmet. Tina Hellberg har knutit ihop det svartvita med det blå på ett mycket sofistikerat sätt och mixat Röstrands Swedish Grace i kulören Ace med nya delar i Ostindia svart. Otroligt vackert och sensuellt. På bordet ligger även de nya textilierna från Röstrand. En duk, servetter, kökshandduk, bordstablett och löpare. Så himla fint. Och jag kan inte låta bli att nämna vår nya kund Jämla, vars 10-årsjubilerande stol Bilda i design av Jonas Bolin står runt bordet, en modern klassiker. Montana, som jag skulle påstå är världsleden inom kulörval, knyter ihop både den blå och svartvita kulörtrenden med en ny förvaringsmöbel med svarta detaljer, vaniljvita lådor och en magisk azurblå toppskiva. Jättefint. Margareta Odegård, färgexperten som tagit fram Montanas nuvarande färgpalett, har en intressant infallsvinkel om färg och menar att de färgval hon gör hjälper till att stimulera människor eftersom vi som människor får näring av vår omgivning. Färger är energier och stämningar och kan därför omedvetet hjälpa till att skapa god stämning och gott humör. Sängbordet Dream presenterar sin nya färgkombinationen Masala och Parsley. Notera nyheten, de gröna benen. Och färgkombinationen i hyllan, Chamomile, Amber, Iris, Pine, oslagbart. Glas är ett fascinerande material, flytande, glödande när det tillverkas, krispigt och hårt som färdig produkt. Jag älskar detta magiska material och ser det tillverkas. Och blev därför extra glad nu när Lilla Målrös glasbruk i Småland lanserar två fantastiskt fina produkter i design av konstnären Mats Jonasson, Flör och Solros. Skålarnas form passar verkligen glaset som material. Papelinas mattor vävs i Leksand och är tillverkade i certifierad gift och eftalatfri PVC. Men marknaden är internationell. Papelina är idag världsledande inom sitt segment. Mycket tack vare den tekniska utvecklingen och viljan att ständigt utveckla materialet och vad vävmästaren kan göra i en vävstol. Nu presenteras två nya randiga mönster, Kim och Olle, och en ny färg, tegel, eller brick på engelska. Olle är en blinkning mot 80-talets mönsterbild och färger där formgivaren Lina Rickardsson har inspirerats av sin egen uppväxt när vi nu ser mer och mer 80-talsdesign både inom mode och inredning. Nytt är även Papelinas kuddar för utomhusbruk i nya färgen Amber och kantband i svart eller vitt. De är Ökotex-certifierade och UV-resistenta, bleknare i solljus. Vad vore ett hem utan konst? Vi visar ett antal konstverk i limiterad upplaga från Absolut Art i utställningen. Alla finns tillgängliga på Absolut Arts stora konstgalleri på webben som möjliggör för alla, oavsett var du bor i landet, att köpa konst. Den amerikanska konstnären Joshua Kloss använder unik process. Han målar, använder collageteknik, snider i träblock, printar och gör skulpturer. Allra sist i den här presentationen, efter svepet med alla produktbilder, har vi lagt in en film där han berättar om sin konst och visar tekniken. Mycket sevärt. New York-baserade konstnären Giovanni Garcia Fenech arbetar både abstrakt och figurativt, men grunden förblir densamma. Improviserad komposition, en tätt begränsad palett, noggrann uppmärksamhet på negativt utrymme och en glädje i flödet. I hans målningar med änkor syns svarta böjda silhuetter som symboliserar både sorg och förtvivlan.
men också kvinnliga former och sensualitet. Den brittiska konstnären Joy Jamusanji är specialiserad på illustration och experimenterar med en rad processer som teckning, måleri och collage. Konstverket A Blues Night symboliserar konstnärens intressen för konst, mode och musik. Några av hennes senaste utställningar kommer med Spotify-spellistor. Joy hoppas att konsten kan tilltala dem som kanske aldrig sätter sin fot i ett galleri. Hon inspireras av hur folk klär sig och musikens uttryck och de ljud de skapar. Coey presenterar en fortsättning på det lyckade designsamarbetet med norska konstnären och skulptören Anders Pfeffer Jengedal. Vasen Drift kommer nu som en hög golvvas med våginspirerat mönster med mjuka linjespel, vackra proportioner och en taktil sandliknande yta. Pfeffer Jengedal har även designat naturinspirerade vaserna Seed Pods. Ny är även vasen Trumpet med smäckig hals som får skälka och blommor att falla mjukt mot kanten. Vasen har en blank insida och Coeys ikoniskt matta utsida. Hela Coey-kollektionen utstrålar harmoni och mindfulness. Nu även i två jordnära nya kulörer, Olive och Peanut. Spanna även in Coeys nya produktkategori med pappersservetter i tre olika mönster. Och nu till en världsnyhet. Finska ekodesignföretaget Woodio utökar sitt sortiment av badrumsprodukter i träflis och lanserar nu världens första toalett i träflis, Woodio Block. Woodio-materialet består av en innovativ kombination av massivt trä och harts. Materialet är slagtåligt och fungerar i vardagen på samma sätt som andra badrumsmaterial. Den reptåliga ytan på materialet är lätt att hålla ren. Trä är ett lugnande material i badrummet. Att föra in färg och värme i den annars ganska kala och avskalade badrumsmiljön ger en naturlig känsla, en slags woodio feng shui som får oss att må lite bättre. Tillbaka till färgtemat igen. Itala hedrar legendariska formgivaren Oiva Toikas gränslösa kreativitet och hyllar hans unika uttryckssätt med nya kollektionen The Curious Mind of Oiva Toika. För några år sedan var Italas designutvecklare mitt i en process att studera modeller från Toikas arkiv och råkade hitta tre oupptäckta lådor från tiden då Toika arbetade på Itala glasbruk. I lådorna fann de gamla ritningar och skisser. Några hade blivit förverkligade, som exempelvis Castellhelmi, men andra mönster och skisser hade man aldrig tidigare sett förut. Med nya kollektionen The Curious Mind of Oiva Toika visar Itala upp dessa upptäckter. Kollektionen innefattar tallrikar, muggar, bäddsätt, plädar, handdukar, canvasväskor, affischer, glaskonst med mycket mera. Dessutom lanseras ett unikt samarbete mellan Fiskas och Itala som kombinerar Fiskas klassiska sax med Toikas visuella värld. Textur och kulörer har gått som en röd tråd genom den här pressvisningen och det är då slutligen dags att presentera Nordsjö som står för färgen på väggarna. Vårt showroom har blivit både mer lekfullt och hemtrevligt tack vare de kulörer som Tina Hellberg har valt ut. Och jag håller med Montanas kulörexpert Margareta Odegaard. Kulörer skapar verkligen god stämning och gott humör. De vi ser här heter Golden Rice, Brownington Court och Macchiato Morning. För den som vill veta exakt vilka alla nyheterna är följer nu ett bildsvep med produktinformation om respektive nyhet. Efter bildsvepet ligger filmen med konstnären Joshua Kloss. Pressinformation ligger på Trendgruppens webb. Titta under rubriken Press Days. Eller så kontaktar ni oss och mejlar vi er det ni behöver. Varmt välkomna hit för att se utställningen. Hör gärna av er innan så bokar vi en tid. Stort tack för att ni tittade. Jag hoppas vi ses snart.
I'm Yeshua Kloss. I'm the artist of this show, How We Hold It All Together, here at UTA Artist Space. This work is primarily based on images of who I consider my family members. A year ago, I did a DNA test and discovered, or rather uncovered, my father's side of the family. I didn't grow up with them. That means that growing up without much family at all, my friends became my family, the people that were my community, my neighbors. They became my family. So the images in the work are about how I have constructed my own identity within the family of peers that I grew up with. You'll notice that a lot of the heads and faces, they look like sculptural forms, right? So they're not flat images, but rather they suggest that they're built, that they're constructed out of wood, brick, rock, cinder blocks. And these are the elements in the urban environment. These are the leftover relics after a city is built. And the city that I'm from is Chicago. So Chicago is designed around segregation. The urban planning for the city of Chicago is meant to separate black and white. I think I was always hypersensitive to that, being biracial. So I kind of consider a lot of the grid forms and a lot of the barriers and those structures in the works that are blocking the figure, I see those as a kind of rigid structures in Chicago that separate people, that separate us from our identities, from our true selves. I came up with the title, How We Hold It All Together, because I've been thinking a lot about self-care during these times, and also about care for others, care for one another. I was talking to an elder who asked me, how was I doing during the pandemic? And I responded by saying, I'm doing great, and I feel guilty about that because so many people are suffering. And she said, don't feel guilty, get generous. So I began thinking about generosity as a survival skill, as a way to share a healing with others, as a way to hold together our own humanity. So maybe how we hold it all together is about survival strategies that we can all kind of consider about how to share our strengths with one another. Woodblock printing is so attractive to me for this process because it allows me to carve into a block of wood and print the line that I've removed from that block. So it's almost a recording of the kinetic gesture that I'm making with the wood. There's something about it that in the gesture itself is very physical. Something about it is just a record of all of the labor that I'm pouring into the woodblock. So there's this record that the woodblock line, the carved line, allows me to have, and then that record gets repeated as many times as I need it, in as many ways as I need it. So sometimes I can carve a line into a block of wood and use that texture for braided hair, or I can use that texture for wood grain. I could use that texture for an African tribal mask. And then I can cut and combine textures as well. So the woodblock printing process allows me a mark making. It's a whole different way to make a mark and then use that mark to build all these other textures and references. How We Hold It All Together almost sounds instructional, but I'm hoping that the works offer more questions than they answer. I think that the whole idea here is that not one of us has the answer of how we can hold it all together. But this is a
survival is a communal experience. It relies upon all of our tools and techniques and all of our sensitivities and care in order to survive as a community. This is what I've been seeing throughout my community during the pandemic. I've been seeing people support each other with generosity, with care, with humanity. So when I say how we hold it all together, I don't know, maybe there's an implied question mark there, but the key for me in that whole sentence is the word all. I think that this is a communal experience, and even though identities are built by the environment, they're never built in isolation. They're built with the collective imagination of all of us. And even though we seem as though we're singular individuals, we're all expressions of a community.